Välkommen till EM-truppen. Tack så mycket. Hur känner du inför det här då? Nej, det känns bra. Det är fantastiskt roligt. Det är en dröm man har haft sedan man var liten. Liksom och så. Det känns hur bra som helst. Det är bara att komma hit och jag kanske inte kommer få super mycket speltid och sådär. Men det är, man får göra på annat sätt och man får sprida glädje och bidra med det man kan göra. 100% på träningar så att de får en bra träningsmiljö. Och så är det. Ja, du spelade ju inte igår för AIK. Kunde du ha gjort? Jag har haft en lårkaka som har legat i väldigt länge. Sen Falkenberg förra fredagen. Mm. Sen spelade jag mot Gävle. Sen har det inte riktigt släppt. Mm. Men det är ingen fara. Det känns bättre och bättre. Har det varit superkris så hade du kunnat stå? Svårt att säga. Man vill inte riskera någonting i onödan. Liksom. Hade det hänt någonting på matchen igår kanske man har varit borta i några månader. Liksom. Mm. Och man vill inte missa uppstarten i Allsvenskan och Europa League och allt som kommer. Liksom. Så, och du vill inte missa det här såklart? Och självklart inte missa EM heller. Så är det. Var det beslut du själv tog eller? Nej, vi tog det tillsammans. Sjukteamet och tränare och målvaktstränare och allting. Så det var ett gemensamt beslut. Om man ser till tidiga mästerskap som vi ska bli tillbaka så har ju nya unga målvakter ibland fått möjligheten att vara tredje målvakt. Men nu säger man var tredje målvakt 1994 till exempel. Det är ju en väg in och det ger ju mycket också. Är det så du ser det lite grann inför det här mästerskapet? Där du själv säger att du inte kan få spela speciellt. Ja, nej. Så, ja, det är klart, absolut. Det är hur kul som helst vara med om man är med i snacket. Och det kanske är bra inför framtiden, vet man inte heller. Liksom. Mm. Det gäller bara att göra det bra hela tiden och bidra med det man kan göra. Så det känns superbra. Det som du säger kan vara en väg in. Jag vet inte, det är jättesvårt att svara på. Har du föreställt dig hur stort det här är då? Nej. Det är man. Ja, det är hur stort som helst. Det ska bli hur kul som helst. Det känns jättebra. Sett på TV åtminstone? Ja, det har jag gjort. Bra. Tack.